What's up, det är vi som är Skill Twins. Idag är vi här på Gröna Lund, vid hela nöjesparken för oss själva. Och vi ska göra amazing trickshots. Hoppas att du tyckte om den här videon. Om du nu gjorde det, se till att gilla videon. Glöm inte att prenumerera på Fotbollssuben genom att klicka här. Kom igen.